och varmt välkomna hit till dagens presskonferens som sker med anledning av beskedet från Northvolt. Med oss idag så har vi Lorentz Burman, kommunstyrelsens ordförande i Skellefteå, Kristina Sundin Jonsson, kommundirektör Skellefteå kommun, Rickard Karstedt, regionråd, Region Västerbotten och Helena Hellmark Knutsson, landshövding Västerbotten. Och vi kommer att göra så att vi har en gemensam dragning och därefter öppnar vi upp för frågor i grupp. Och jag vill verkligen trycka på att ni ställer frågor i grupp, för ni är väldigt många som vill göra intervjuer idag. Och därefter kommer vi göra enskilda intervjuer. Och nu tänkte jag lämna över till Lorentz Burman. Tack så mycket och som sagt välkomna hit till den här presskonferensen. En sådan som vi inte hade önskat. Men vi har ju nåtts av ett besked idag och det är ju en oerhört tung nyhet och ett mardrömsbesked får man ändå säga. Och främst naturligtvis för Skellefteå och länet men också för Sverige och hela Europa. Vi har alltså 3000 personer idag som berörs ute på Northvolt. Och de känner ju alla förstås en stor oro och är ju naturligtvis väldigt ledsna över dagens besked. Och sen har vi naturligtvis också alla övriga Skellefteåbor som undrar vad händer nu? Hur kommer det här att påverka Skellefteå? Och där finns många frågor. Och vi har känslor i det här alla och det är helt okej att ha det och vi delar de känslorna också med alla. Vi vet att den här omfattningen av den här konkursen den är oerhört stor. Men den har ju också möjligheter att ta olika vägar. Och först och störst ut i Europa var ju Northvolt när man etablerade sig här i Europa, här i Skellefteå för 7,5 år sedan. Och kom ju också att bli det här gröna skyltfönstret för omställningen i Europa. Men nu behöver vi se på vad som har hänt och det behöver ageras på alla olika nivåer för att på olika sätt skapa förutsättningar framåt utifrån det som har skett. Och regeringen har ju naturligtvis också ett avgörande ansvar och måste vara nu redo att agera och därmed också utifrån de förväntningarna som finns både i Skellefteå men också i länet men också i Sverige och Europa i stort. Och framförallt så är det ju den här kompetensen som finns här i Skellefteå. De alla människor som har flyttat hit, inte minst både från övriga Sverige, Europa men också andra delar av världen för att just bygga batterier. Och man kan säga att det finns ju ingen annan plats i Europa där det finns en samlad kompetens som det gör i Skellefteå. I dagsläget nästan 3000 personer som kan bygga batteri. Och det är det absolut största kapitalvärdet som måste tas tillvara på här i Skellefteå. Troligtvis så är det den största konkursen i svensk historia som ändå på något sätt har inträffat idag. Men Skellefteå som sådan som kommun är ju i grunden stark och vi har många, om man ska kalla det hörnstenar, verksamheter i Skellefteå som gör oss också starka sen tidigare men också starka framöver för att reda ut det här och klara av det här. Som sagt, nu är det en konkurs. Men det också innebär ju att det är viktigt, anser vi, med fortsatt produktion i fabriken. Att konkursförvaltaren hittar nya ägare och att man får en möjlighet, även om tiden kommer att vara en allvarlig eller en tuff faktor, att man får till en fortsatt produktion i fabriken. Det är avgörande framöver. Men det var inte det här vad Sverige hade tänkt sig för 7-8 år sedan. Så att det här skulle ju vara en avgörande möjlighet för Sverige och Europa att möta upp den globala konkurrensen i den gröna omställningen och i det här fallet att lagra energi i batteri. Och Sverige skulle vara rustad för det här. Men än så länge kan vi konstatera utifrån dagens besked så har inte Sverige varit det. Men nu måste det vara full fokus framåt, både här i Skellefteå, här i länet men också i Sverige. Och det innebär också att regeringen nu måste agera och det är kraftfullt i den situation som har inträffat under förmiddagen här i Skellefteå. Och med de orden så lämnar jag över till kommundirektör Kristina Sundin Jonsson.
Tack så mycket Lorentz. Jag vill ju börja med att säga att det här har ju varit en oerhört tung vecka för Skellefteå. Först hade vi ett varsel på 200 personer på Boliden Rönnskär och sen Northvolts besked idag. Och jag vill ju börja med att verkligen visa att jag känner djupt med alla som har drabbats. Både de anställda som nu riskerar att förlora jobbet och även de leverantörer som påverkas på olika sätt. Vi vet ju också att det kommer att komma konsekvenser av det här och följder av den här konkursen. Vi betraktar det här som en kris. Lorentz berättar just att det här är kanske den största konkursen i svensk industrihistoria. Jag har naturligtvis aktiverat min krisorganisation där jag är krisledande chef. Vi strävar ju efter att framförallt nå målet om att vi ska säkerställa att samverkan ska ske på ett bra sätt mellan myndigheter och också kapacitet ska finnas och tas av rätt aktör att genomföra åtgärder både på lokal nivå, på regional nivå och på nationell nivå. Och här gäller det ju att hjälpa både det som direkt eller indirekt drabbas. Men det här kommer i huvudsak just nu, som vi ser det från kommunens sida, att behöva hanteras av de nationella aktörer som faktiskt har det här uppdraget. Vi kommer naturligtvis att bistå på de olika sätt som vi kan. Vi ser ju också nu, precis som Lorentz sa, att det viktigaste just nu det är ju verkligen att den här produktionen kan upprätthållas till dess att en ny aktör kommer på plats. Det är ju den förhoppningen som vi verkligen har. Vi vet också att det här kommer bli oerhört tufft för kommunen under en lång tid. Och även om vi redan har ett antal aktiviteter och åtgärder tillsammans med bland annat parter som står här som vi verkligen uppskattar så kommer vi att fortsätta aktivera oss på olika sätt. Vi har jobbat oerhört hårt under lång tid i Skellefteå för att vända en avfolkning till en utveckling och att det går så här just nu är förstås oerhört tråkigt och vi hoppas att en ny lösning med nya ägare kommer på plats så snart som det bara går. Och det är klart att i närtid så riskerar vi en inbromsning men här tror jag också att det är viktigt att vi lyfter blicken, att vi ser också att Skellefteå och norra Sverige har alla de här förutsättningarna för den gröna omställningen som kommer att göra att fortsatt utveckling sker. Men det kommer vara oerhört tufft. Vi betraktar det här som en kris. Det är en gigantisk konkurs och det kommer att beröra många och det kommer att få effekter på olika sätt. Vi måste ändå få konstatera att från kommunens sida som de insatser som man genomfört tillsammans med regionen och länsstyrelsen har varit viktiga. Vi har exempelvis skapat nya anställningsformer för att tillvarata den kompetens som blev uppsagd under hösten. Vi har bemannat upp Welcome House som vi har i huset för att kunna guida de som behöver hjälp till de här rätta instanserna. Vi har haft fantastiskt bra dialoger med näringslivet. Vi har genomfört kampanjer för att sänka trösklarna för att anställa engelsktalande. Vi har genomfört matchningsevent för arbetsgivare och arbetssökande från hela landet. Och vi kommer att fortsätta göra aktiviteter. Vi kommer att hitta åtgärder på olika sätt som är möjliga. Sen tidigare har vi ett väldigt gott och väl fungerande samarbete med många olika aktörer, inte minst de som står på plats här idag. Jag tänker att vi har tagit mycket ansvar som en kommun, mer ansvar som egentligen åligger en kommun och nu måste också statens olika myndigheter betydligt tydligare kliva in utifrån deras faktiska uppdrag när en sån här sak händer. Jag tror att vi behöver betona allvaret i det här. Det här är inte vilket varsel som helst. Det här är en stor konkurs. Det här kommer att påverka väldigt många. Från vår sida, från kommunens sida så kommer vi vara flexibla, öppna, beredda på nya lösningar. Men framför allt också transparenta, det vill säga vi kommer att fortsätta kommunicera vad vi gör. Vara så öppna som mycket mot media, mot invånarna. Och det kommer att vara ett stort fokus under den här tiden som vi ändå nu jobbar utifrån ett krisperspektiv. Lorentz berättar ju vikten av att det här ska lyckas både för Skellefteå, för Sverige, för Europa. Vi ser också glädjande på att från EU som har tagit mycket positiva initiativ just kopplat till batteriproduktion, inte minst i den globala situation som vi befinner oss i just nu. Så lite kort från detta och med det så vill jag lämna över ordet till Rickard Karstedt. Tack för det. Ifrån regionens sida har vi det statliga utvecklingsansvaret. Och det är klart att ansvara för Västerbottens regional utveckling kan ju vara det roligaste och bästa man gör. Men en dag som denna är det klart en väldigt tung dag. Framförallt går väl mina tankar till de anställda som nu får en väldigt oviss framtid framför sig. Och det är väldigt många som kommer från väldigt långt ifrån.
Men jag tycker också att det är en sorgens dag ur svensk industrihistoria. Sverige är ju byggt på en stark industri och en stark industrikultur. Och vi ser allt mer att det här börjar vackla, så att Sverige behöver en ny uppdaterad industripolitik. Och det är bråttom att få fram den. Det är också sorg ur ett EU-perspektiv, för det är klart att tittar vi på Mario Draghis konkurrensrapport om EUs konkurrenskraft framöver, så hyllar han ju Sverige just för att vi är konkurrenskraftiga i den gröna omställningen. Och det är klart att sånt här hack i kurvan är också ett hack i kurvan för hela EUs konkurrenskraft. Så jag tänker att Ursula von der Leyen är orolig idag, en dag som denna. Som region så har vi naturligtvis haft oro kring det här även sedan förra konkursen. Så vi har tagit fram en scenarieanalys. Egentligen 3 olika scenarium. Första, det har vi passerat nu eftersom det var ju att man skulle lösa finansieringsfrågorna och allting skulle rulla vidare. Nu är vi i scenario 2 i den här analysen, det vill säga att vi har en konkurs som ett faktum. Och där delar jag Kristina och Lorens syn att nu gäller det att hålla fabriken igång, se till att produktionen fortsätter under det här och se till att lösa en ny ägare eller hur man kan driva det här framåt. Scenario 3 som vi absolut inte vill hamna i, det är ju en avveckling av verksamheten och det får ju stora konsekvenser för hela Västerbotten ska jag säga. Den här scenarioanalysen finns på regional utvecklingsförvaltningen, så det är bara att kontakta dem om ni vill ha ut den här scenarioanalysen. Men vi har som sagt jobbat väldigt mycket med det här och känner oss väl på så sätt ganska förberedda på olika alternativ. Det vi också har gjort här nu, det är att vi har sökt hos Svenska SF-rådet ett större projekt som handlar om kapacitet. Och skälet att vi kan jobba med kapacitet med EU-medel är att vi har en extra gleshetspeng i norra Sverige som bara vi har. Och det heter programområde D. Och det handlar om att bygga kapacitet i organisationer. Så här har vi sökt 55 miljoner tillsammans med Skellefteå kommun för att få bygga kapacitet både i regionen och i Skellefteå för att kunna hantera sådana här stora omställningar. Både i positiv bemärkelse men tyvärr idag står vi här i en negativ bemärkelse. Så det är klart att vi har en del verktyg som regionalt utvecklingsansvarig, men det är långt ifrån tillräckligt i dagsläget när vi ser vidden av den här konkursen. Utan nu behöver ju också regeringen kliva fram. Och det finns ett par snabba åtgärder vi ser. Det ena är ju problematiken med lönegolvet som är så högt för att få ett nytt jobb om du kommer från tredje land. Här vet jag att regeringen har tillsatt en utredning. Jag hoppas man skyndar på den utredningen och att man faktiskt kommer fram med reella förslag. Det andra som är väldigt viktigt är ju att när vi pratar svensk eller europeisk arbetsmarknadspolitik så har vi omställningsförsäkringar, vi har en arbetsförmedling av sina verktyg. Det finns många verktyg i verktygslådan för att hantera omställning. Så fort du kommer från ett tredje land då pratar vi migrationspolitik och där är 90 dagar. Här måste man gå in och sätta att ska du gå en svensk utbildning eller ska du gå en arbetsmarknadsutbildning så måste det gå att sätta paus i 90-dagarsregeln. Så att du har 90 dagar efter utbildning på dig att skaffa ett jobb. Det ska underlätta oerhört mycket och det är de krav vi ställer direkt på regeringen idag. Men med det lämnar jag över till våran landshövding Helene Hellmark Knutsson. Varsågod. Ja, men tack så mycket, och även jag vill ju instämma i att det här är ett oerhört hårt och tufft besked som vi har mottagit idag. Det är absolut för Skellefteå och det är för Västerbottens län, men det är också för Sverige och Europa. Det här handlade ändå om vikten av att Europa skulle kunna ha en egen värdekedja för elektrifieringen utav transportsektorn. Och som nu vi får se hur det går. Det handlar också om en stärkt konkurrenskraft, det som Europa så väl behöver för att klara framtida utmaningar mot andra delar av världen. Och vi är i en tuff geopolitisk situation. Och därför så är det här någonting som berör mer än bara Skellefteå och Västerbotten. Det berör som sagt Sverige som land, men det berör hela Europa. Och särskilt idag så tänker man ju på de som jobbar vid fabriken, men också på dem både på kontoret i Stockholm men också i Västerås, och den oro som de känner för hur framtiden ska vara. Men också de underleverantörer som har varit väldigt viktiga och som finns inom hela vår både land och region som nu också får en oviss framtid. Och det är klart att det här är en kris. Vi har gjort väldigt mycket sedan september
december och sedan vi fick det första beskedet om att Northvolt skulle gå in i en rekonstruktion. Och vi då som länsstyrelse och jag som landshövding som är regeringens förlängda arm har ju varit delaktiga i alla de här initiativ och arbetsgrupper som har gjorts här lokalt och regionalt. Men som ni har hört här, det kommer inte räcka i det här läget. Det här är antagligen den största konkursen i svensk industrihistoria och med otroligt stor påverkan inom många segment och inte minst vår framtida konkurrenskraft. Och därför så behöver man nu steppa upp till en helt annan nivå och framförallt så behöver det göras på nationell plan och utav regeringen. Vi kommer själva från Länsstyrelsen att gå upp i kriskansli för att följa den här utvecklingen. Och vi hoppas ju också på att det ska komma ett positivt besked om fortsatt produktion och nytt kapital, ny ägare. Men vi måste vara beredda på flera scenarier här. Och för att det ska vara möjligt att komma till det positiva beskedet så måste alla krafter sättas in nu. Det är inte ett vänta och se-läge utan det är ett läge att faktiskt aktivera och agera. Och det behöver göras skyndsamt och det behöver göras från nationell nivå. Jag vill ändå säga väldigt tydligt att det som Skellefteå och Northvolt har visat under de här 7,5 åren som Lorentz pratar om, det är att vi har förmågan att ta hand om den här typen av stora industrier i Sverige. Och inte minst har vi det i Västerbotten och i norra Sverige. Vi har tillgång till grön energi som vi kan skapa effekt för stor produktion som behöver ställa om eller utvecklas åt det gröna hållet. Men vi har också industritraditioner, industrikompetens, vi har framstående universitet med forskning och innovation och vi har attraktionsförmåga. Man attraherar människor från inte bara närområdet utan från hela världen. Och nu är frågan hur vi ska lyckas behålla dem. Än så länge så har det inte så mycket hänt på det området. Men det är otroligt viktigt. Det är ett av dem som vi måste jobba med det nu. Och inte minst regeringen att se till att vi behåller den arbetskraft och de talanger som vi nu har attraherat hit till vår region. Som kan användas i den fortsatta gröna omställningen och förhoppningsvis i fortsatt batteriproduktion. Så som sagt, vi är i ett väldigt tufft läge nu. Men om vi fortsätter att jobba tillsammans och framförallt steppar upp på nationell nivå så kommer vi att kunna fortsätta den gröna omställningen och stärka både svensk och europeisk konkurrenskraft. Tack. Jag skulle också vilja avsluta med att faktiskt tacka allt det stöd som vi faktiskt har fått från övriga Sverige idag. När det händer en sån här kris visar verkligen Sverige också att man samlar ihop sig och vi har fått hejarop och frågor om man kan vara med och bistå, att stödja och hjälpa egentligen också från hela Sverige. Inte minst våra närmaste grannar. Så det vill vi verkligen också djupt tacka för. För det är ju som sagt, att klara en sån här sak, det gör vi bara tillsammans. Vill du avsluta någonting, Lorentz? Ja, nu är det ju så att nu är det förhoppningsvis i alla fall några veckor, men det är inte mer än så. Det är avgörande veckor framöver om det är på det sättet att konkursförvaltaren du fortsätter att bedriva batteriproduktion i Skellefteå med en personal och som har sagts här också hitta nya ägare och nytt kapital. Men det är en tidskritisk period framöver nu och den är avgörande för Sveriges möjligheter för framtiden och också för Europa att kunna motstå den globala konkurrensen som är väldigt stor just nu i världen. Den gröna omställningen, den sker på riktigt i hela världen. Den måste också fortsättningsvis kunna ske i olika delar här i Sverige. Så med det så vill jag säga stort tack härifrån. Ja, då tänker jag att vi öppnar upp för frågor i grupp. Och vi kommer gå omkring med en mikrofon så att även ni som tittar digitalt har frågorna. Ja. Ja, men Andreas Westerberg Norran här. Kort fråga till Kristina och Lorentz. Är det läge att vara efterklok nu
Borde kommunen ha varit mindre intresserade av det här projektet? Det var väl så att det var över 40 kommuner som var beredda och var intresserade att möjliggöra den här etableringen. För 8 år sedan så var Europa en jungfrulig plats i den här typen av omställning, att lagra energi i batteri. Skellefteå hade de allra bästa förutsättningarna. Och då kan man säga i efterhand, ja vi kanske inte skulle ha gett oss in på det. Men så här ser ju marknaden ut. Det här är ju någonting som har expanderat oerhört mycket runt om i världen. Men Europa ligger trots allt 8 år senare behjälpligt efter. Så att idag säga att det här skulle vi aldrig ha gjort, det är fel. Utan vi gjorde rätt och många kommuner gav möjligheter också till i det fallet Northvolt att skapa de förutsättningarna. Men Skellefteå hade den allra bästa platsen. Sen är det ju så att det finns fortfarande möjligheter naturligtvis. Men som vi säger, det är tidskritiskt nu ett antal veckor framåt. Och att det möjliggöra fortsatt batteriproduktion i Europa och Skellefteå, det är avgörande på många sätt. Jag skulle vilja komplettera med, vi brukar ofta prata om det, vi är ju väldigt övertygade om att hade det här varit idag så hade Northvolt fortfarande, eller någon annan typ av energiintensiv industri, valt Skellefteå för att vi har de allra bästa förutsättningarna. Den omvandling som Skellefteå har varit med om de senaste 8 åren är ju remarkabel, där hela samhället, både näringsliv, civilsamhälle, invånarna och kommun tillsammans har jobbat för att klara av den här omställningen. Vi har ju verkligen visat att vi klarar av att skapa förutsättningar för en sån här stor etablering. Vi är ännu bättre rustade idag än vi var för 8 år sedan. Vi har gjort egentligen hela den här omvandlingen. Framförallt så har vi visat att det går att bo och leva i norra Sverige. För vi har lyckats attrahera människor som vill bo och leva här, som faktiskt har skrivit sig här, genererat betydande skatteintäkter. Vi har inte haft fly-in, fly-out, det som många liksom har spekulerat i runt Skellefteå. Så jag tänker att det här har varit en fantastisk resa som vi gladeligen gör om igen. Och nu hoppas vi verkligen att konkursförvaltaren kan fortsätta driva produktion och att det kommer att bli en ny lösning på den här batterifabriken eftersom vi har de här ypperliga förutsättningarna. EU har ju visat att det här är viktigt nu och vi tror ju att det här kommer att vara fortsatt viktigt för Sveriges också konkurrenskraft. Har kommunen råd att hantera konsekvenserna av den här konkursen? Det är ju så att det här är kanske Sveriges största konkurs på något sätt, industrikonkurs. Väldigt mycket människor och väldigt mycket kapital. Det är ju så att i ett sånt här läge så kan inte en kommun hantera det själv. En region kan inte hantera det här själv utan det behövs nationell närvaro och det har vi kanske påtalat i flera år. Men nu är vi i ett läge där myndigheter, staten, regeringen slutligen behöver kliva fram och visa att Sverige är en plats för den gröna omställningen. Därför att man behöver inte räkna allt för mycket på det, så förstår man att en konsekvens av att det på något sätt skulle upphöra i Sverige och uppe i Skellefteå så får det konsekvenser för långsiktigt framtida investeringar av investerare runt om i världen. Tror man på Sverige? Tror man på Europa? Först och störst ut, 7,5 år senare, det måste lyckas med batteriproduktion i Sverige och i Skellefteå. Du känner ju till också, Andreas, att vi har en stark ekonomi i kommunen, jämförbartvis i Sverige också. Vi har kunnat hantera en sån här utveckling väldigt bra utan att därvid försämra vår egen långsiktiga betalningsförmåga eller soliditet. Just tack vare att vi har haft den här balansen mellan inflyttade människor som har valt att bo och leva här och en ansvarsfull ekonomi. Och den här ekonomin kommer ju fortsatt vara fokuserad på att vara ansvarsfull på olika sätt. Och vi har möjlighet att parera också olika investeringar som vi gör framåt. Men hittills har vi mått väldigt väl av den här utvecklingen som plats. Men om jag bara får lägga till så är det ju också viktigt att tänka på hur det har varit vid de tidigare tillfällena när det har varit konkurser i den här storleken. Då har inte kommunerna eller regionen stått själva utan då har staten och regeringen gått in. Senast i Trollhättan när Saab gick i konkurs och då gick man in med ett paket motsvarande 1,5 miljard i värde från regeringen och staten. Och det är klart, nu är inte vi där utan nu är det viktigaste
perspektivet här, det är ju att se till att batteriproduktionen kan fortsätta och att man fortsätter att stärka alla ramvillkor som krävs här runt omkring. Att bibehålla kompetensen, fortsätta infrastrukturinvesteringarna, fortsätta investeringar i forskning och utveckling så att man kan lyckas i den här gröna omställningen. Och det måste göras nu först. Men på sikt skulle det bli det värsta scenariot som Rickard pratade om, då måste staten gå in ordentligt. Jonathan, mellanbygden. Jag tänker på att ni pratar om konsekvenserna. Det finns ju massor av direkta konsekvenser nu. Men om man tänker på de långsiktiga, finns det konkreta satsningar och investeringar i kommunens övriga verksamhet som är hotad på grund av det här? Man kan väl säga så här, nu vet vi ju inte fortfarande. Det är besked om idag att man försöker i konkurs. Men sen får vi se, och där är ju alla krafter för att den konkursen ska utvecklas till en fortsatt produktion här med nya ägare och kapital. Så är det alltid på det sättet att kommunen är sedan mer än 10 år tillbaks inne i en stark utvecklingsriktning framåt, en färdplan med en stor investeringsbudget och mycket annat. De här investeringarna som vi lägger årligen som är i en 10-årsperiod, de omprövar vi också kontinuerligt. Beroende på vad som händer nu framöver så är det precis samma sätt där att de investeringar som finns i den här investeringsplanen de kommande 10 åren, alltså tittar vi över vad är det vi ska ta bort, vad är det vi ska lägga till eller justera och så att det är en rörlig materia. Men det är också som Kristina nämner att vi har ändå en kommun som har en soliditet och vi har en stark grundekonomi. Vi är lågt belånade och vi är en stark industrikommun med många branscher med stark tillväxt som gör att Skellefteå har oavsett väldigt goda framtidsutsikter framöver. Men på kort sikt, om det allvarligaste skulle inträffa, så är det naturligtvis stora utmaningar för Skellefteå kommun, men också för Västerbotten och Sverige. Sen kan jag väl komplettera med att en kommun, precis som näringslivet i övrigt, jobbar ju alltid utifrån olika scenarier. I den både kortsiktiga och en långsiktiga planering. Så har vi också gjort under de här åren och framförallt under det senaste halvåret. Det är klart att när vi kommer nu igång med en krisorganisation så har vi redan tränat på det här och liksom varit beredd på att göra de här sakerna. Och detsamma blir andra aktiviteter. Däremot kommer vi inte så mycket att spekulera i vad som händer. Vi kommer att följa den här utvecklingen väldigt nära och liksom konstatera att vad är det för fakta som ligger på bordet och i så fall laga efter läge. Och den flexibiliteten har vi verkligen visat under de senaste 8 åren att vi har och har möjlighet att göra. Det har liksom blivit lite vårt adelsnamn att kunna parera efter läge och det ser vi fortsättningsvis att vi ska kunna göra. Jag ser också från vår sida att när man diskuterar var det fel att satsa på det här eller vad tror vi om framtiden, konsekvenser. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att den gröna energin är extremt viktig. Det ser vi i en global omvärld nu att den blir egentligen viktigare och viktigare. Vi sitter på väldigt stora resurser där och batteritillverkning är egentligen lagring av energi i en form. Sen kan man lagra energi på olika former. Men jag tror ändå att ser vi långsiktigt så kommer vi ändå att kunna bibehålla en bra konkurrenskraft. Men med det sagt så är det klart att Sverige har inte råd och framförallt Europas bilindustri har inte råd att vi inte får egen batteriproduktion i Europa. Och det här är kompetenscentrat så för mig är det framförallt de anställdas kompetens som man måste bevara nu i första läget och sen se till att vi får igång produktion. För det är klart att alternativen är ju att gå åt något annat håll och i dagens omvärld så vet inte jag åt vilket håll man ska gå egentligen för att lösa liksom elektrifieringsfrågan. Så att jag tror att vi är konkurrenskraftiga. Det kommer handla om lagring av energi i olika former och där har Västerbotten och Skellefteå, vi ligger i framkant och jag tror att vi kan utveckla det här vidare. Jag tänker också på det, om ni drar några andra lärdomar, ni sa det på frågan om ni ångrar det här med liksom Northvolt och det gör ni inte. Men finns det andra lärdomar eller något ni tänker att ni skulle gjort annorlunda? Ja, en lärdom tycker jag var ganska tidigt. Alltså, det här är ju en väldigt stor etablering i Sverige. Lärdomen tycker jag, och jag ser att man har haft svårt att lära sig det på nationell nivå, det är att det har saknats en strategi.
saknas det verktygslåda. Dels för de kommuner och regioner som tar emot den här typen av etableringar, men också stötta den här typen av investeringar. Alltså det här är ju någonting nytt, i alla fall i Europa under senare år. Det har saknats, och det gör ju också att när man får utmaning, extremt svår teknik, man ska bygga upp, skala upp i en enorm volym, både personellt och investeringsmässigt. Så när det då uppstår utmaningar så har inte nationen, staten, regeringen den beredskap som man behöver för att stötta detta. Vi kan ju se i andra länder hur man på ett helt annat sätt stöttar finansiellt den här typen av ny industrialisering, för det är det handlar om, och det bör man dra en väldigt lärdom av. Jag vill bara avsluta och säga det att det är ju några kriser i den här krisen, men en riktigt jobbig kris, det är ju för de här 3000 i det här skedet. Vi har ju 1200 sedan tidigare uppsagda, men nästan 3000 personer som kommer att bli arbetslösa, riskerar att bli arbetslösa. För dem är det en väldig kris, och de här människorna, de kommer, många från Skellefteå, men från Västerbotten och övriga Sverige, men också från Europa och världen, med en stor kompetens. Och den är ju det viktigaste att i det här läget säkerställa och bevara. För som jag sa, det finns ingen annan plats i Europa med 3000 personer som kan bygga batterier. Den samlade kompetensen finns i Skellefteå, och det är det största kapitalvärdet som finns. Och det får inte gå till spillo. Lokaler, maskiner, det är ett helt annat kapitalvärde. Mm. Man ser ju också att regeringen och den nationella nivån har haft väldigt mycket fokus på just locka talanger till Sverige, och här har vi ju nu en väldigt ansamlad bas av talanger också som finns här på olika sätt. Vi har ju sett 2 varsel i veckan, både Rönnskär och så sen händelserna här idag, och det är klart att det blir ju för oss dels viktigt att följa effekterna av det här. Vilka konsekvenser blir det för övrigt? Men sen också se på vilka olika sätt går det att hitta andra lösningar för de här, tillsammans med de aktörerna som också har ansvaret för detta ytterst. När du frågar om vad har vi gjort för fel under de här 8 åren, så tror jag både alla vi kan säga att vi har säkert gjort massor av fel. Alltså, vi har haft besök här från hela världen som har försökt följa hur har vi gjort det här? Hur har det kunnat ske en sån här väldigt snabb utveckling? För 8 månader sedan då hade vi en extrem kris på bostäder och försökte hitta olika alternativa lösningar för att hitta boende till någon som flyttade hit. Så vi har haft olika kriser under de här 8 åren, men försökt lösa det på bästa sätt tillsammans i länet. Och det har vi lyckats ganska bra med. Men jag kan inte stå här och säga att vi inte har gjort misstag under den här resan, för vi har varit först och vi har prövat många nya lösningar som blir sen till nytta för andra i Sverige. Det vill jag också konstatera, att det har också varit en målbild för oss att vi hittar bra lösningar här som sen kan stärka konkurrenskraften för övriga Sverige. Och det har vi velat vara generösa med och dela med oss, och vi har ju också fått ett stort nätverk i resten av Sverige och världen tack vare det. Man kan ju säga någonting om lärdomar som man gjort där man inte har haft de problem som oftast diskuteras också. Och det är ju faktiskt en av de sakerna är ju effektbristen i energisystemet. Att här var man proaktiv, byggde ut den och kunde ta emot en sån här stor etablering och har jobbat väldigt nära hela tiden för att se till att det finns eleffekt och utifrån just den gröna energiproduktionen som sker här uppe. Det andra är tillståndsprocesser som det också pratas jättemycket om att de är för långsamma och att de stoppar in sig. Det här var en av de snabbaste miljöprövningsprocesserna och planläggningsprocesserna som Sverige har gjort. Så det var inte heller problemet. Och sist men inte minst talangattraktionen som man säger är jätteproblematiskt. Det var inte svårt. Det var inte svårt att få hit människor, få dem hit och vilja flytta hit med sina familjer. Utan nu är det talangretentionen, alltså hur vi behåller den här talangen som är den stora utmaningen och hur vi använder den energieffekt, de snabba tillståndsprocesser som vi har här uppe för både nya etableringar men också fortsatt. Och det som har varit brist, det är investeringar i infrastruktur och framförallt i forskning och utveckling som sker här på plats. Apropå att styrkan i svensk industriproduktion, det har varit att forskning och utveckling har jobbat sida vid sida vid produktionen. Och då måste man ha förutsättningarna för forskning, utveckling och utbildning här på plats. Och det har tagit för lång tid att få staten att investera i de sakerna här regionalt. Vi tar 2 frågor till innan vi går över till enskilda intervjuer.
Hjalmar, Sveriges Radio, krisorganisation har du inlett. När och vad gör den just nu närmaste dygnet? Nej, men just nu, det här inledde vi redan, egentligen har vi haft en form av krisorganisation under hela de här 6 månaderna, men nu blir den såklart intensifierad. Det jag uttryckte från början är att vår roll är på något vis också att samordna och se och följa upp de övriga myndigheternas ansvar. Vad gör man? Hur kan vi samarbeta med dem? För verktygslådan ligger i det här läget. Mycket av det ligger inte hos oss. Men just nu så håller man på med olika faktainsamlingar, ser vad vi ska kunna gå in och stödja, upprätthålla på olika sätt. Och vi kommer att träffas dagligen, för vi rubricerar, det här är ju en stor kris. Och det vill jag vara tydlig med. Det är en av Sveriges största konkurser. Och vi kommer att jobba ungefär som man gör i en pandemi. Liksom samma arbetssätt tillsammans med övriga aktörer. Och jag vet att ni liksom diskuterar också liknande på länsnivå, för det här är också en länskris. Karin Israelsson, Norran. Jag undrar, finns det andra intressenter som är intresserade av att driva det här vidare? Vad sitter ni på för info där? Ska vi vara uppriktiga så är det ju så ja, det att, tycker jag. Ja, och det ska vi vara. Så är det ju väldigt få som har den insynen. Men det vi får veta genom olika kanaler, det är att det finns naturligtvis ett stort intresse hos en och flera investerare. Men det är en komplicerad historia får man ändå säga. Och det är det som Chapter 11 och det man jobbar med då i Texas om att möjliggöra detta. Det här parallellt med att Northvolt då i Sverige inte har likvida medel så att man klarar att betala skatter och moms nu under dagen gör ju att det här blir ett besvärligt läge. Men det finns många intressenter som är intresserade, olika konstellationer av det. Och då gäller det ju för den här nya konkursförvaltaren att han för det första ser till att produktionen hålls igång nu i Skellefteå och behöver göra det under ett antal veckor minst, samtidigt som man också hittar en ny finansiell lösning. Att det blir en konkurs, det är jätteledsamt och det är nästan obeskrivligt att behöva ha en presskonferens om det här. Så vi lider med alla som är oroliga nu. Men det innebär också en konkurs att det blir andra spelplaner för investerare, möjliga aktörer i olika kombinationer. Och här är ett avgörande jobb för konkursförvaltningen nu att hantera, inte minst på fabriken i Skellefteå. Men det krävs då också ett stort engagemang och att regeringen också kliver fram och stöttar de förutsättningar och möjligheterna som nu framöver ges att kunna ändå få sluta ihop det här till en ny ägare med nytt kapital och fortsatt batteriproduktion i Europa här i Skellefteå. Det har ju utsetts en konkursförvaltare nu, Karin, så att, och det blir ju, den får ju en väldigt angenäm uppgift nu att se till hur man ska lösa den fortsatta produktionen, och det här kommer den naturligtvis att göra tillsammans med olika parter. Kommunen är en sån part som vi har ju naturligtvis intresse att se vilka möjliga etableringar kommer att vara där fortsättningsvis. Så vi kommer att ha en fortsatt nära dialog. Tack. Då tänker jag att vi övergår till enskilda intervjuer.